Larry Laffer i Leisure Suit Larry-spelen lärde oss i tidig ålder att äventyrsspel kunde vara mer än bara ett äventyr. De kunde vara lite spännande på ett annat sätt. Låt oss dyka in i Spelsvins topp 10 hetaste karaktärer i äventyrsspel. Nummer 10. George Stobbard, Broken Sword. Med sina blåa jeans och klassiska filmstjärnelook. Ja, när vi säger klassisk så menar vi nog mer en blandning av Backstreet Boys och Jimmy Dean. Så tar George listans 10:e plats. Nummer 9. Laverne, Day of the Tentacle. Laverne skulle kunna finnas på vilken arbetsplats som helst. Till en början tänker man kanske inte så mycket på henne. Men hennes quirkiga charm vinner över det och man ser plötsligt att hon har något speciellt över sig. Nummer 8. Ben, Full Throttle. Ben får oss att vilja säga grattis Örebro, då han med en lite enklare makeover lätt hade platsat i någon av alla de reklamfilmer Dressman har släppt. Nummer 7. Sonny Bonds, Police Quest. Sonny träffar vi först när han är en vanlig patrullerande trafikpolis. Och visst klär han i sin uniform. Men när han kommer upp sig i karriären och börjar jaga sin nemesis Jesse Baines igen, så har han uppgraderat sin look och utstrålning rejält. Nummer 6. Guybrush Threepwood, The Secret of Monkey Island. Guybrush Threepwood, Mighty Pirate. Så skulle han själv beskriva sig. Vi vet alla att han kanske är lite klantigare än han själv vill framställa sig. Men i sin pojkaktiga charm så finns det något som gör att Guybrush får dagarna på fall. Eventuellt, kanske. Nummer 5. Gabriel Knight. Gabriel Knight. Gabriel har inte bara charmat oss i 2D och 3D, då med en over-the-top New Orleansk dialekt signerad Tim Curry. Han har även spelats i FMV av Dean Erickson med en av de sämsta dialekterna i ett spel någonsin. Men likt Sean Connery charmade oss med sin dialekt, så dubbelcharmar Gabriel oss med sin. Nummer 4. Manny, Grim Fandango. Med ett yttre som han så kan man väl inte vara het. Ja, så tänker kanske många av er. Men vi vill peka på hans otroliga sinne för stil, hans otroliga hållning och ett utseende som man inte glömmer i första taget. Nummer 3. Rosella, King's Quest. Många tänker nog på Graham i första hand när de tänker på King's Quest. Men Graham kvalade inte in på listan. Istället är det prinsessan Rosella som gör det. Hon skulle nog slå de flesta Disney-prinsessor på fingrarna med. Nummer 2. Grace Nakamura, Gabriel Knight. Inte bara en kraftfull och handlingskraftig kvinna, utan Grace har även bland de bästa dialogerna av alla på listan, och Leah Remini tar henne till höga nivåer i sin gestaltning. Vem vet, kanske Grace hade knipit första platsen om vi sluppit frisyren och garderoben från FMV-spelet. Nummer 1. April Ryan, Dreamfall. I alla de topp 10 listor Spelsvin gjort fram tills den här, så har aldrig någon varit en så tydlig vinnare som April. Kanske säger det mer om Spelsvin än om April. Men hennes emo fantasy look med ögon som kan borra in i ens själ, så stal hon toppröster från majoriteten av redaktionen, och April är överlägset Spelsvins hetaste äventyrsspelskaraktär. Wait, you're April, aren't you? I recognize you from the picture. What? What picture?